Tjena Marcus Nyman och välkomna till en ny Scrap Mechanic-video med Toppe Wacklin. Tjenare! Idag så är vi på exakt samma ställe. Vad ska vi köra samma tävling igen? Nej! Vi tänkte att vi kan lika gärna låta de här ligga kvar eftersom vi hade tänkt att köra challengen som är precis bredvid. Och det är de här ringarna. De renderar inte riktigt helt, men det är en hel ring där borta och det är en till ring långt här borta också. Där är den. Där var den. Så de här fyra ringarna måste vi åka igenom med en flygmaskin. Så förbered er. Det här lär antagligen bli en jävla lång video. Inte lång video, men den kommer bli jävligt snabbt klippt för att det kommer ta ett jävla tag antagligen. Men jag är inte helt säker. Det kanske går snabbt. Vem vet liksom. Mm. Det kanske är att du kanske bara sätter en motor, en liksom en jet engine på en platta med en stol på och råkar flyga igenom alla de här liksom. Det hade ju varit awesome. Men det hade fan inte förvånat mig alltså. Men i princip så går reglerna att du måste åka igenom den här startringen, åka ett varv mellan varje ring och sen tillbaka till den. Ska vi köra att du måste köra med ordning också? Du får inte liksom ta dem i olika ordningar. Nej, precis. Ska vi köra moturs då? Ja, exakt. Moturs blir det. Så åker man, man börjar att åka igenom här liksom. Ja. Och man kan börja vart som helst innan den. Men du, så fort du åker igenom den, då börjar din tur. Ja. Och du får inte nudda marken under tiden av någon anledning tills du har kommit till målet igen. Nej, precis. Och man får inte använda gyrobuggar och inte thrust. Jag ska... du får använda thrusters, men du får inte använda gyrobuggar. Men du får använda gyros, så du får använda gyrometer som är legit gjorda. Det är bara buggen som inte är användbar eller som inte får användas. Precis. Och just det, om man har med sig den här gamla heliga kuben så får man ett extra poäng. Som är mattebok, va? Ja, just det. Nej, jag tror det här är en fysikbok faktiskt. Det är lite svårt att se, det står inte riktigt på coveren. Man måste öppna första sidan liksom. Ja, just men, det, just det. Jag orkar inte öppna första sidan för att den fan gjorde om inte allt. Men i alla fall. Okej, starta igång tävlingen Toffe. In i lastbilen. Ja! Yo, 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 go. Let's go. Jag kommer aldrig bli trött på att se det här. Alltså. Det är lika roligt varje gång. Ja. Jävlar, man blir lycklig hela kroppen. Alltså. Ja, exakt. Man blir så jävla taggad när man ser det här kommer fram. Okej. Okay. Så. Ja, okej. Okay. Go, go, go. Då ska vi se. Jag ska fan försöka på mig en gyrometer. Du ska vara. Men alltså jag tar ju för givet att det kommer ta åtminstone typ alltså minst 4 rundor, så jag kan tänka mig att jag har 40 minuter på mig redan nu. Shit. Jag har ingen aning hur det här görs, men jag hoppas på något sätt att jag kan lyckas ändå. Gyron. Mm. Men nu åker den snurra åt det hållet, så vi måste också ha att den snurrar åt andra hållet. Det vill säga, jag kom på en helt ny idé. Här. För det enda jag behöver den här till, jag behöver inte kunna sitta på den eller någonting. Jag behöver bara kunna använda den här för att mäta vart jag har åkt fel. Och sen ska jag ha sensorer som känner av och rättar till. Ah. Det är allt den är till för egentligen. Okej, jag måste köra en testrunda till och med på detta. Eller inte testrunda, men jag måste testa den genom att wielda fast den till en vägg och sen köra. Jaha, så pass. Det känns inte ens som ett flygplan, det känns mer som en bara science-grej jag håller på med nu. Alltså det, ja, det där kan vara det som gör att du faktiskt vinner. Ja, ifall jag lyckas göra den här bra, alltså jag är... Jag har ju verkligen ingen aning hur det här kommer gå. Okej, så om jag drar igång den här motorn nu. Ah, nej, den är för liten. Den fungerade en liten sekund. Jag är så ledsen. Oh, nu är jag med på vad du ska bygga för någonting. Ja, oh, då måste jag radera allting. Ah, ja, det är väl bara att göra än att sitta och grina över det liksom. Ja, det är fan bättre att grina. Brister ut i panikgråt. Litet test här. Oj, vet du. Jävlar, den stannar. Den står helt still, va? Ja, exakt. Du har lyckats stänga av fysiken precis på rätt tidpunkt. Fan, otäckt. Men varför får inte jag någon sån här... Nej, jag har stängt av partiklarna. Det är säkert därför.
Ja, ja det, du såg inte någonting av vad var det var innan heller. Nej, den var far iväg och så stannade. Vad är det? Den här kommer ta åtminstone typ 4 runder att fixa. Så att jag hoppas verkligen att din inte fungerar tills 4 runder har gått. Det här är, det här är verkligen en satsning liksom. Alltså inte för att stressa dig nu va, men jag har inte så långt kvar för att göra... Nej men jag tror inte det kommer fungera ändå, så är det lugnt att stressa mig. Ja. Jag vet inte, det känns som majoriteten av tiden så inser du inte hur jävla svårt det kan vara. det är sant. Jag lever lite på hoppet känner jag. Ja. Och jag hoppas... jag hoppas att ditt hopp inte håller. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, en minut. Okej, dags att se. Ja! Ja! Jävlar du. Det här kan hjälpa mig i framtiden alltså. Den där är grym alltså. Om du boostar den då. Oh shit! Där! Okej, okay, så ska du testa? Ja, det ska jag faktiskt göra. Så, okej, okay, då gör vi ett försök här då. Ja. Ja, varför orkar den inte lyfta för? Jo, den lyfter. Långsamt som fan lyfter den. Eller? Var det bara för att jag satt? Nej, vänta. Jag hoppar ur. Men va? Nej, den orkar inte. Nej, jag vänta. Jag drog i fel thruster, gjorde jag. Förbannat, vilken tabbe. Ja, men det är bra. För nu, då kan jag åka runt här och träna, vet du. Okej, okay, ja, men då startar vi nästa. Där. Ja, och runda två. Det måste vara runda två. Ja, just det. Runda två. Så. Runda två. Så. Fan, det där ser faktiskt bra ut ju. Det är det jag sa, jag hade fan grejat det här först om jag bara hade dragit till rätt thruster. Åh, så irriterande! Fast det är någonstans det är fel. Var inte det Alfons? Jo. Ja, nu hörde du det. Ja, för vi har haft en debatt om det där innan, vet jag. Ja, och du ska se det i avsnittet. Alltså... Ja, men, jag sjungde exakt det där och bara, åh, men det är Bamse ju. Eller nej, vänta, det är Alfons. Du bara, nej, det är Bamse. Nej, sa jag det? Ja. Jag hoppas ju innerligt att du inte klarar det för nästa. Ja, det är klart du gör. Så kommer vi behöva en jävla massa tweaking till den här också. Men däremot, om jag lyckas bygga den här bra, då fan är det en jävla maskin. Oh. Ja, ingen chans att jag klarar den där. Hmm. Okej. Okay. Oh, okay. Här är klart. Ska du köra? Jajamän. Det ska jag. Okej. Okay. Ah, jag hoppas verkligen att du klarar den nu. För att jag hade viljat få min klar. Liksom. Ja. Okej. Okay. Oh, just det. Jag måste ta bort kameran. Igen. Okay, där börjar rundan. Oj. Fel håll. Aj. Nu börjar jag få panik. Oh. Det här var inte alls. Ja, men står det te på den? Nuddar du någonting annat så... Eller räknas det som en förlor när man nuddar någonting annat? Ja, det är lugnt. Det löser jag. Mitt största problem nu är att jag har ju kameran på fel håll. Men jag har ju inte... Ja, jag säger att jag... Ja, okej. Apply måste jag ta. Wow. Ja, men igen nu då. Jag måste se att jag ska någonstans. Där är hålet. Kom igen. Uff. Aj. Kom igen, klarar du inte? Ah! Oh, nej! Yes! Nej! Yes! Oh nej! Fan, vet du, jag har ett jätteproblem har jag. Jag kan inte vrida skärmen för då blir mina knappar bak och vänt. Yes! Fan också. Oh, fan vad gött. Okej, okay, då är det runda 3
Och vi drar igång där. Yes. Oh, it's working. Jävlar. Det är inte så jävla bra dock. Det ser ut som ett jäkla konstverk som är ute och flyger. Ja. Alltså sensorerna fungerar men de måste aktiveras tidigare. Jaha, kommer du kunna testa nästa eller? Tvivla på det. Det är så pass. Ja, jag kommer definitivt inte få klart den liksom mina alla funktioner, men jag kanske kommer kunna testa. Och se om det fungerar. Det ser väldigt lovande ut kan jag säga. Fuck. Alltså på något sätt har jag lyckats få den här så jävla stabil så jag kan till och med landa den på min platta. Så då ska jag inte röra den mer, då får han vara här. Frågan är om jag ska bära med mig den där stora klumpen nu kanske. Jag skulle kört på det. Ja. Med den här så kommer jag kunna det ifall jag får igång. Man skulle kunna göra en sån deal som vi gjorde med fotbollsklubborna. Vad var det för deal? Jo, för då vann ju du. Och sen så gav ju du mig extra tid för att du skulle kunna förtjäna ett poäng. Ja, just det, ja. Det var till fler och du sa, jag vill klara det först så att jag har segern säkrad. Sen kan jag bara laborera för att kunna plocka ett extra poäng. Ja, okej. Okay. Men om jag vinner innan du plockar extra poänget så får du inga poäng alls. Är det så det är? Det var så det var då också. Annars ger du mig ingen fördel att göra det. Jo, men du får ju ett poäng. För att jag inte hinner göra klart det med en extra poäng. Jaha, jag tänkte bara att jag inte får en poäng alls. Det är bara det att jag kan ta bort dina poäng. Ifall jag lyckas göra det. Ja, egentligen blir det ju samma sak. Ja, ja, exakt. När jag tänker efter. Åh, oh, då blev det ju... Ja, nej, så kommer det bli. Jag vill se att den faktiskt tar sig igenom allting. Sen så kommer jag gå på boxen. Och då kan... Då ger du mig de turerna som det tar för dig att gå på boxen. Att försöka klå dig och klå dig. Då förlorar du de poängen du tjänar. Då blir det en draw. Ja, precis. Till din nackdel är ju att jag behöver inte ens ha 10 minuter för att sätta dit min box. Däremot, du får ju en extra runda. Men å andra sidan så har jag inte tagit mig i mål heller. För den är inte lätt att flyga den här. Ja, Då gör vi jungfrutur nummer 3 då. Hur kan det bli jungfruturen nummer 3? Det slog mig precis också hur dumt det blev. Okej. Okay. Kom igen, klara inte detta nu. Jag hoppas så jävla innerligt att du failar. Ja, det kan ta lite tid men... För varje gång du failar vet jag att jag har åtminstone 20 minuter på mig. Eftersom jag vet att om du skulle klara det, då har jag 10 minuter på mig. Ja, just det. Det är fan sant alltså. Hur känns det? Känns det som att det kommer bli jobbigt för dig här nu? Det luktar 10 minuter alltså. Ja, jag vet inte, jag klarar 10 minuter alltså. Jädrar, knastrar mina knappar alltså, de glöder ju. Kom igen. Nej. Kom igen. Nej, klar inte. Vad håller du på med? Du kan inte ta klar det, för fan. Ser du? Kolla nu. Nej. Ja, jo. Det var en viss ring. Jag kan till och med landa i den här nu. Kolla. Oj, jädrar! Ja, du åkte aldrig igenom, du åkte bara... Jo, jag var igenom. Oj. With ease. Ja, så nu då har jag chansen... Alltså, du vill försöka dig på kuben. Ja, jajamän. Och då, om du lyckas med den, du har 1 poäng nu. Om du lyckas med den får du 2. Men du ger också mig tid till att lyckas med den här. Och lyckas jag med den här normalt, då får du inga poäng. Då får du inte ens det som du vann. För då blir det en draw. Nej, precis.
Det är lite risky business här nu. Mm. Och klara, färdiga, kör. Yes. Nu har jag i princip bara en sensor kvar som ska komma in. Tänk om den här kuben nu sätter... Alltså det blir helt fel på allting som har med fysik att göra. Ja, men tänk om den skulle bugga ur hela fysiksystemet på något sätt så att det inte går att flyga med kuben. Då har ju jag satt mig in en riktig rävsax här. Ja, du måste ju faktiskt ha den löst. Ja, exakt. Nej! Ja, min försvann ju i luften nu. Nej! Jo. Nej, det var, du bara skickar nu till space. Ja, jag råkar klicka på fel knapp och hoppar av. Nej! Hur fan ska jag få ner den nu då? Ja, det får du inte. Åka och hämta den. Ja. Hejdå! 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 Fan! Åkte den ner? Jag kan inte se den ens. Jo, där. Alltså, du sa högt upp. Jag ser den inte ens. Ja, oh, jävlar. Det där var ju det sista du behövde just nu. Ja. Om någonting. Och det jobbiga nu är att hoppar jag av här så kommer jag falla direkt. Så jag måste ha tolen direkt i handen. Och det hade jag självklart inte. Så nu faller jag hela vägen. Nej. Ja, då bara åka upp igen. Jag tror du kommer få 2 poäng nu alltså. Det finns risk för det, ja. Eller chans. Det kan vara rätt skönt. Mitt första 2 poäng någonsin. Är det? Ja, jag tror aldrig jag får 2 poäng. Kanske förtjänar 2 poäng. Ja, tack så mycket. Jag trodde jag aldrig skulle säga. Nej, jag bara skojar. Så har jag fått min. Ja, men jag kan ju agera städfirma här så länge. Jag kan radera lite block och grejer. Men du fick ner den i alla fall. Det var ju skönt. 20 sekunder nu. Varför gör den sådär? Uh-oh. Ja, du. Jag får lära testa ändå då. Så vem ska testa först? Ja, du får köra först då. Ja, men ska vi inte köra den här grejen? Ja, såklart. Jag har ett helt system för det. Det var därför jag ville säga det. Bara för att du skulle fatta. Ja, du kör. Du kan köra först. Det är lugnt. Vi har bara spenderat 10 timmar på det här systemet ensam. Ja, jag vill köra först. Fan, gött system bestämde åt mig. Så fort jag vrider mig så flyger den åt helvete. Bara för att den vill rätta till. Men den rättar till systemet för att vrida sig inte in innan. Ja, ja, ja. Jag tror du har för lite vikt på din. Du kan hoppa jag tror på... det är ett stort. Ja, oh, det fanns inte mig med. Ja, det kan också vara ett stort problem. Men det kommer vara liksom att ja, lyfta upp. Han går ju fint upp i alla fall. Mm, det är framåt igen. Nu måste vi stänga av och sätta på igen. Och sen vrida sig. Och det är det här fuckar med. Oj, oj. För att nu vill den... Ja. Ja, men hörru du. Ja. Nej! Nej, jag tror inte. Jag är nästan helt säker på att den kommer fucka strax alltså. Ja, det ser ju så jävla stabilt ut. Jo, men så fort den där grejen i mitten där fuckar lite. Alltså jag är ju på snedden nu liksom. Jag kan inte göra någonting åt det riktigt. Den ska ju rätta till själv och det försökte den med där och då fäller den. Jag säger, så fort den svänger och har för mycket fart då är den körd. Ja. Ja, jag lyckades visa någonting i alla fall, det är jag lite stolt över. Ja, den är riktigt cool alltså. Riktigt cool idé. Ja, det finns fortfarande en chans att du failar. Så. Ja, det, så är det. Det är inte klart än. Nej. Känner du lukten? Ja, förlorning. Det luktar 2 poäng till mig. Nej, det luktar mögel. Alltså, du bara, har du inte laddat den ännu? Nej. Jag är så laddad, grupp. Det var last det där. Ja, då ska vi se. Då ska vi se.
Inte för att göra saker och ting jobbigare för dig, men den blev fan bättre nu. Asså! Nej, jag tror eller, att det kommer fejla. Åh! Eller? Vad har vi för regler kring det? Man får nudda ringen eller? Ja, det måste väl vara mer straff än vad det är till nytta, eller? Så man får nudda ringen? Ja, det tycker jag. Ja, alltså man kommer ju antagligen flippa också om man nuddar. Ja, precis. Ja, det är ju mer en nackdel än fördel att faktiskt nudda dem. Ja. Men ärligt talat, den blev jävlar mig bättre i stabilitet med lite vikt uppe på. Vilket också är väldigt, väldigt ologiskt. Ja. Men det är så konstigt. Det känns som att en flygmaskin, det är bara släng på så mycket vikt som möjligt. Skitsamma var den är någonstans. Så blir den stadig. Det är väldigt tråkigt för att min så här luftballongsdesign, den borde ju ha fungerat eftersom den hängde i en tråd. Det borde blivit en gyrometer. Ja, men så precis. Fungerar det bara inte liksom. Snack om att vi inte bara spelar det här för att liksom utmana varandra. Vi knäcker liksom koderna och grejer. Alltså det börjar bli så avancerat det vi håller på med, så vi liksom vi klurar ut hur spelet inte fungerar på rätt sätt och så grejer. Ja. Vi borde fan bli betatestare i kombo med det här. Ja, fast jag tror inte de hyr in betatestare. Nej. Nej, du kommer inte klara detta, galan. Inga problem. Oj, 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 fel knapp! Där vet du. Fan, vad clean den gick jag. Nej, så. Men fan, grattis, det är 2 poäng. Ja, tack så mycket. Om ni gillar avsnittet så kan ni ta och tumma upp det, så kommer vi absolut göra fler. Och ja, tack så mycket. Kan du prata idag? Tack så mycket för att ni kollat. Vi hörs nästa gång. Ha det så bra. Hej då!